Ja, vi hörde ju det i nyheterna att förra veckan så presenterades vad svenskarna googlar mest i år. Mm. Men nu handlar det om vad barn, när de kommer till BRIS, vad har de googlat på för ord då? Mm, och då är listan inte lika munter, för att överst på listan hittar vi hjälp. Och om det här ska vi prata om tillsammans med Anna Holmqvist som är kommunikationschef på BRIS. Och Ellen Hedlund som är kurator och tar emot barnens samtal. God morgon och välkomna. Tack. Ska vi bara titta på listan först? Vi har de topp fem. Mm. Och hjälp i topp, men sen är det mobbad i skolan, panikångest. Har jag ätstörningar? Jag vill inte leva. Det är väldigt tunga frågor. Och om barn googlar på det här, då hamnar de automatiskt kanske inte hos BRIS. Mm. Utan var hamnar de då? Men så är det. Det är ju olika. Det är det som är grejen, att man inte riktigt vet vad som kommer upp i sökresultaten. Och att risken är stor att det kan komma upp diskussionstrådar där man kanske pratar om hur man ska ta sitt liv eller skada sig själv så att det inte syns. Eller läskiga berättelser. Och det vi vill göra med den här listan är att belysa hur viktigt det är att när barn söker stöd och information på nätet om de här allvarliga frågorna, vilket de ju gör såklart eftersom det är där man gör det, att det är lätt att hitta stöd och hjälp. Men och nu, sedan ett halvår tillbaka, så är sannolikheten större att de ska komma till er istället för kanske sidor som tipsar om hur man ska göra om man inte vill leva längre. Ja, men precis. Det vi har gjort nu är att vi har köpt 500 sökord och fraser och teman. Och det är ju baserat på det som vi vet är de vanliga ämnena när barn söker stöd hos oss. Vi har köpt sökord, precis. Och det har vi gjort för att säkerställa att vi i högre grad ska komma upp bland sökresultaten när barn googlar på de här allvarliga ämnena som självmord och ätstörningar och självskada. Men det kan vi kan ändå aldrig veta att vi alltid kommer upp. Mm. Och det är det som vi nu vill belysa. Att vi tycker att det borde vara att sökmotorer har möjlighet att ta ett socialt ansvar och se till att hjälp kommer upp tidigt när man söker på de här allvarliga ämnena. Istället för att det ska behöva köpa den tjänsten. Precis. Ellen, Anna. Ellen, sorry. Du hade ju helt rätt. Ja. Jag tänkte, nu var det fel här. Jag skulle rätta, så var det jag som gjorde det istället. Jag vill träffa Ellen som är kurator och möter ju barn som har de här funderingarna. Vad säger du om de här orden? Det är ju allvarliga saker. Jag vill inte leva. Hur bemöter man det? Det är allvarliga saker som barn vill och behöver få prata om. Samtidigt är det ju också det vi möter i våra stödkanaler varje dag, året runt. Och det är viktigt att det finns vuxna som finns där och lyssnar och tar emot det barn behöver få prata om och har rätt att få prata om. Hur gör man det? Ja, hur gör man det? Man behöver finnas där och förmedla hopp, visa att det är möjligt att må bättre och att det finns stöd att få. För i det här läget när ett barn går in och söker och mår dåligt, så är det väl rätt stor skillnad kan man tänka sig om man möter en resonerande kurator eller man möter tips på hur man ska ta livet av sig. Mm. Vad händer i ett barn i det läget? Ja, men det kan ju upplevas skrämmande såklart. Och det är därför det är så viktigt som Anna är inne på att vi vuxna tar ansvar för vad barn möter på nätet och att det de möter är tillförlitlig och trygg information. Mm. Är det en ekonomisk fråga? Du säger att ni har köpt då ett antal sökord för att försöka slussa in barnen till er. Mm. Är det dyrt att göra det? Grejen är att så här, vi blir en ideell organisation. Vi behöver använda våra resurser på bästa sätt och vi har begränsade resurser. Men det är ingen jättestor kostnad för oss i dagsläget därför att de här sökorden är det ingen annan som vill förknippas med. Det funkar ju så att om det är många som slåss om samma sökord så blir priset högre. De här orden vill ju vi förknippas med det för att vi vill vara synliga i de sökningarna, men det är inte så många andra som vill det. Så det är ingen jättestor ekonomisk kostnad för oss i dagsläget. Och vad säger söksajterna då? Om det här önskemålet till exempel att ni inte borde behöva betala för det här utan det borde ligga i deras intresse också att ansvara i den här frågan. Det får vi ju se. Nu har vi precis tagit fram den här listan och vi vill jättegärna på det här sättet belysa och liksom lyfta den här diskussionen.
Och man kan också jämföra med, vi har ju haft telefonstöd under många, många år. Och där har ju telekomoperatörer själva till exempel gjort det möjligt att man kan ringa anonymt, att det inte syns på telefonräkningen. En del har telefonnummer till stödorganisationer förinprogrammerat i telefonerna från början. Och nu tänker vi att det är dags också att prata om liksom, den digitala världen och hur man kan ta socialt ansvar även där. Så här inför en stor helg så kan jag tänka mig att det är särskilt många barn som känner sig oroliga eller utsatta eller ensamma eller så där. Är det så? Ja, alltså vi har ju ungefär lika mycket samtal och kontakt med barn över hela året. Mm. Och för de barn som lever i en utsatt situation så är det ju såklart skrämmande och det kan vara otryggt när skola och andra stödverksamheter tar paus. Och därför är det ju så viktigt att vi finns där, att vi har öppet året runt och att det finns vuxna att vända sig till. Mm. Vi pratade alldeles nyss om att det är många som är oroliga för att vuxna föräldrar dricker mer nu över julen. Mm. Märker ni av sådana samtal också? Ja, men ämnena kan vi se förändras över året. Och lever du i en utsatt situation att du har en förälder som dricker till exempel, då gör du ju det ofta året runt. Men såklart, vid perioder på året där du ska vara mer hemma, mer i din familj, så kan ju det skapa en ökad oro. Och det kan vi märka i samtalen. Mm. Hur är det för dig när du lägger på efter de här samtalen? Ja, det är massor av känslor som finns där. En tacksamhet att barn ringer och vill prata. Men såklart också ibland oro. Och man funderar på hur det ska bli. Men många barn hör av sig flera gånger också. Man får ringa många gånger till BRIS. Mm, det är bra. Mm. Tack för det ni gör. Mm. Tack. Tack.